Hej och välkomna allihop till seminariet om framtidens hållbara transporter. Det ska handla om hur vi möjliggör ett transportsystem som är både effektivt, säkert och hållbart. Det är ju så att transporterna de står idag för ungefär en tredjedel av alla utsläpp av växthusgaser i Sverige. Och lastbilen dominerar stort godstransporterna. Men politikens ambitioner det är ju att föra över en större andel av långväga transporter till järnvägen och till sjöfarten. Men det där det går ganska långsamt framåt och i vissa fall går det till och med bakåt. Den tes som vi kommer att driva här tillsammans med vår panel det är att det behövs en blocköverskridande nationell transportstrategi och en insikt om att vi är en del av något större. Det här seminariet det arrangeras av CMP, Copenhagen Malmö Port. Jag som ska leda samtalet heter Susanne Spitzar. Strax kommer panelen upp på scenen, men vi börjar med Ulrika Prytz Rugfeldt, kommunikationschef på CMP. Och du ska sätta sakerna i ett sammanhang. Berätta lite mer om det europeiska transportsystemet och vilken roll som hamnarna och sjöfarten spelar. Varsågod. Absolut. Hej allihopa. Ulrika Prytz Rugfeldt heter jag alltså och är kommunikationschef på Copenhagen Malmö Port, CMP, som är hamnbolaget för Köpenhamn och Malmö. Susanne har ju introducerat vad vi ska prata om och jag tänkte bara väldigt kort börja med att berätta om EU:s transportsystem som består av 9 transportkorridorer som rör sig både nord till syd och öst till väst. Syftet med de här transportkorridorerna är att länka samman de olika transportslagen så att vi skapar smidiga godsflöden så att transporterna inom Europa blir kostnadseffektiva. Samtidigt som vi ska minimera miljöpåverkan, utveckla konkurrenskraften och ekonomin i Europa. Den korridor som vi, Sverige, Danmark ingår i är den längsta korridoren. Den heter Skandmed-korridoren och är 9000 km lång och finns då från Skandinavien ner till Italien i syd. På den här sträckan sammanlänkas 7 medlemsstater och står för 27% av EU:s BNP. Och i de här transportsystemen, i de här korridorerna, så finns det naturligtvis hamnar. Över 1200 hamnar i Europa. Och av de här 1200 hamnarna, jag tror nästan det finns 1300 nu, men 1200 hamnarna, så har EU valt ut 83 stycken som är så kallade core-hamnar, huvudhamnar, som är av extra vikt för att utveckla de europeiska transportsystemen. De har ett strategiskt läge och de har en modern infrastruktur. Det är det som kännetecknar dem. I Sverige har vi 5 core-hamnar. Luleå, Stockholm, Göteborg, Trelleborg och CMP i Malmö. I Danmark så har vi CMP i Köpenhamn och Århus. Men varför är då hamnarna så viktiga och varför är sjöfarten så viktig? Om man tittar på den här bilden så visar den att en stor del av handeln bedrivs på ett eller annat sätt i en hamn. Hamnarna idag är inte bara ett sätt där man skickar fartyg in i en hamn och så skickar man ut dem igen med ny last. Hamnarna är stora logistikhubbar där man kan flytta över gods från sjöfarten till exempel järnvägen för vidare transporter upp i Skandinavien. Det är också ett område som har stora ytor där vi kan lagerföra produkter, vi kan distribuera produkter och som sagt än en gång då lasta om produkter till andra transportslag. Sen fyller sjöfarten en annan viktig funktion och det är ju att vi kan avlasta vägnäten. Och det är dessutom då ett mer hållbart alternativ till vägtransporterna. Tittar man till exempel på den här bilden så visar den en sträcka mellan Barcelona och Livorno i Italien.
som visar hur man kan transportera gods på väg. 250 lastbilar där varje lastbil släpper ut 980 kilo koldioxid. Samlar man de här lastbilarna på ett fartyg så genomsnittsutsläppet då för varje lastbil är 430 kilo. Så den är rätt så stor, det är över 50% skillnad. Och då brukar man ju säga ibland att men sjöfarten tar så lång tid. Men det gör den faktiskt inte när vi pratar närsjöfart. Självklart beror det på var man skickar godset ifrån. Men den här bilden visar vägtransporten från Spanien till England och sjötransporten från Spanien till England. Och faktum är att just här så tar det 32 timmar om allting fungerar som det ska för sjötransporten, medan det tar 46 timmar för en vägtransport. Och som ni ser så går de verkligen parallellt med varandra. Sjötransporten på det här exemplet är en kombination av lastbil och sjöfart, men det kan likväl vara en kombination av sjöfart och tåg. När man jobbar i en hamn så tänker man kanske att det är transport som är det som bidrar till att minska klimatpåverkan. Och absolut är det så om vi jämför med vägtransporterna. Men en hamn och sjöfarten i stort kan göra mycket mer för att minska klimatpåverkan. I Malmö, som ni kanske hör att jag kommer ifrån, jobbar vi väldigt mycket med det här som kallas för industriell symbios. Jag ska inte gå in på det i detalj, men jag ska bara ta upp några korta exempel på hur man kan ta ytterligare ansvar för hållbarhetsfrågorna inom transportsektorn, och då med fokus på sjöfarten såklart. Här tittar vi på hur vi i vår kommun, i vår stad, kan samarbeta mellan aktörerna som finns i hamnen. Vi pratar energibolag, vi pratar avfallsbolag och reningsverk och så vidare, och hamnen i sig. Men även andra aktörer som finns där. Hur kan vi dra nytta av varandras rester så att vi får tillbaka och kan kanske använda avfallet till att producera fjärrvärme och så vidare, så att det kommer tillbaka och stannar i vår kommun och vi samtidigt då minskar klimatpåverkan. Ett annat exempel som vi pratade om igår när vi var här, när vi pratade kryssningar, är att vi måste enligt krav ta emot spillvatten från de stora fartygen, framförallt kryssningsfartygen. Och då handlar det också om att investera så att när fartygen kommer i hamn att man kan ta emot det här vattnet, koppla ihop det med det lokala reningsverket och skicka iväg spillvattnet så att reningsverket kan hantera det. Ibland går det inte, eller det kostar för mycket att investera i de här ledningarna, och då kommer man och hämtar spillvattnet med lastbilar. Men det viktiga är att det inte släpps ut i havet. Ytterligare ett exempel är det här fartyget där alltså rederierna har ett jättestort ansvar som trafikerar Östersjön att utveckla och våga investera i mer klimatsmarta fartyg. Det här fartyget på bilden råkar ägas av ett svenskt bolag som heter Valenius tillsammans med ett japanskt bolag som heter NYK. Och det är lite symboliskt tycker jag att två länder i två helt olika delar av världen samarbetar och inser att vi måste bidra för att vi trafikerar Östersjön och vi måste ta vårt ansvar. Det här är världens största bilfartyg som går på LNG. I 14 dagar kan det här fartyget trafikera Östersjön med bara LNG, som är ett betydligt bättre bränsle än andra bränslen som används inom fartygssektorn. Dessutom kan det här fartyget transportera 4000 bilar samtidigt. Och ni kan tänka om de bilarna skulle trafikerats på vägarna istället. Sen är det vår stolthet eftersom de har valt Malmö som hemmahamn och trafikerar Malmö varannan vecka med det här fartyget och varannan vecka med systerfartyg, för de har nämligen investerat i två sådana här fartyg. Slutligen då, som exempel kan man också titta lokalt vad man kan göra på alla nivåer. Det här är något som kallas för torpeden, och det är alltså en investering som vi har gjort i vår hamn. Som ifall det skulle bli ett oljeläckage i oljehamnen i Malmö känner av väldigt tidigt om det är ett läckage, om nivån av olja höjs. Och då skjuter den här
torpeden iväg till andra sidan hamnbassängen så att man stänger inne läckaget och begränsar då skadorna och kan också begränsa saneringsområdet. Så detta är bara några exempel då. Och då kan man tycka att sjöfart är fantastiskt, och varför använder inte alla sjöfart? Självklart är det så att det finns plats för alla transportslag. Vissa gods kräver ett visst sätt att transporteras på. Det kostar olika mycket. Man ska till olika destinationer och så vidare. Det finns absolut plats för alla i transportmarknaden. Men vi menar att det måste i så fall finnas en konkurrens som finns på lika villkor. Och så tycker inte vi det ser ut idag. Branschorganisationen har kartlagt i Europa då, har kartlagt den här problematiken och har faktiskt tittat på ett exempel som är en sträcka mellan Nederländerna och av alla ställen Borås i Sverige, där man alltså tittat på vägtransporten och på sjötransporten och försökt jämföra hur man skickar gods och vad som krävs rent administrativt för att skicka gods från plats A till plats B. För sjöfarten ser det ut så här. Och ni behöver inte läsa de här punkterna. Det är mer symboliskt att visa att det är 12 administrativa punkter som måste hanteras på ett eller annat sätt. Det kan vara 14 ibland, det kan vara 10 ibland. Men det är väldigt många knutar som ska lösas på vägen för att skicka ett gods från A till B. Och jag tror ni förstår vad jag är på väg till att komma till. Och det är naturligtvis det här. Att skicka samma gods i princip samma sträcka, då krävs det en fraktsedel om man skickar det med lastbil. Och alla vet att administration tar tid och tid kostar pengar. Om transportsystemen ska fungera så måste transportsätten vara effektiva och kostnadseffektiva. Så avslutningsvis då vill jag bara visa den här bilden som ett inspel då till vår diskussion. Det är kanske inte så konstigt att det ser ut så här. Att 3% i en mätning som vi tillsammans med, eller vi har låtit Capgemini göra tillsammans med Green Cargo, visar att i Malmö och Trelleborg så finns det alltså vägtransporter i 97% och de intermodala lösningar, det vill säga sjöfart och järnväg och så vidare, är bara 3%. Och här ser vi en stor potential i att avlasta vägnäten och försöka hitta vägar att försöka tillsammans hjälpas åt att minska klimatutsläppen. Tack så mycket. Tack så mycket Ulrika för den här inledningen. Vad vill du nu skicka med oss in i diskussionen som vi startar strax? Ja, för det första vill vi ha lika villkor på transportmarknaden. Som sagt, det finns plats för oss alla, men vi måste ha samma förutsättningar för att överhuvudtaget ha en chans att konkurrera. En annan sak som jag tror är viktig är att se, precis som du inledde med, att se att vi är en del av en mycket större helhet. Vi har ett ansvar gentemot Europa också att utveckla vår infrastruktur och se det som en helhet. Och också tänka i alla regelverk och riktlinjer som tas fram att infrastruktur stannar inte vid gränsen. Den fortsätter ut i Europa och är en del i alla de här transportsystemen. Och då, för att jag inte ska ta all tiden på scenen, kan jag avsluta med att säga att jag också tycker det är viktigt då att man har en blocköverskridande diskussion så att vi kommer framåt med de här frågorna. Då så, välkommen upp panelen. Ni får väldigt gärna presentera er själva. Lena, vill du börja? Ja, Lena Eriksson heter jag. Jag är generaldirektör för Trafikverket. Jan Kihlström, jag är vd för Green Cargo. Boriana Åberg, riksdagsledamot, Moderaterna, ansvarar för sjöfart. Jakob Dalunde, miljöpartist, Europaparlamentariker, sitter i trafikutskottet. Mattias Gollman, vd för Tankesmedjan Fores med 2030-sekretariatet för en fossiloberoende fordonsflotta. Och som ni ser har vi både det nationella och det internationella perspektivet på scenen. Det är vi särskilt glada för. Eftersom allt hänger ihop så finns ju inte bara hamnarna och sjöfarten representerade här utan också järnvägen, eller hur Jan? Så jag tänkte jag skulle börja med en fråga till dig. Järnvägen är ju en del av det som vi idag kallar intermodala
transporter. Och då finns det ju en del kunder som upplever att det är lite krångligt. Man ska lasta om, det tar tid. Och enklast är kanske att ta den där lastbilen då från A till Ö. Hur är det, Jan? Går den intermodala affären ihop som det är idag? Först måste jag ändå börja med att säga att det är ganska intressant när du säger att jag är då representerar järnvägen. Jag undrar om du skulle någonsin ha någon som stod här som representerar vägen? Nej, det är sant. Nej. Och det här är lite intressant därför att vi har en tendens att vi som jobbar med transporter på räls då, eller på järnväg, vi hamnar i järnvägsbranschen snarare än att vi hamnar i transportbranschen. Vi är alla nu i transportbranschen. Om det går på sjö eller på väg eller järnväg är egentligen mer att vi använder en typ av infrastruktur. Att det är en observation bara. Det här med det här intermodaliteten är en lurig historia. För det första är det så att man måste skilja på olika typer av intermodala lösningar. Det kan vara det som går via de stora hamnarna kan vara containers, och det kan också vara då semi-trailers eller det som går på en lastbil, om man säger så på ett annat sätt. Kommer inte till hamnen. Det finns en enorm efterfrågan på intermodala transporter, men det är väldigt, väldigt svårt att tjäna pengar. Tar man ett europeiskt perspektiv så är det ganska få, om inte säga en handfull aktörer som ens tjänar några pengar på det här. Och det förhindrar utveckling och det begränsar möjligheterna att faktiskt få till den här klimatförändringen eller minska klimatpåverkan från transporter. Jag ska bara anknyta till Ulrikas bild där för att göra den ännu mer konkret. De här 97,3%, det är 1 miljon semitrailer som kommer in till Malmö och till Trelleborg varje år. 1 miljon. Och utav dem då, som teoretiskt alla skulle kunna gå på järnväg, för det kommer ju in en trailer, den skulle kunna lyftas upp på en järnvägsvagn och köras upp till Mellansverige någonstans. Så går alltså 30 000 på järnväg, 970 000 går på. Och det visar egentligen att de ekonomiska incitamenten finns inte riktigt här. Det är faktiskt så att vi har en pendel som går mellan det här området i södra Sverige upp till Stockholm. En pendel då, det är alltså det går fram och tillbaka tåg här en gång per dag. Och där är det nu så att det är billigare att köra 36 lastbilar enskilt upp än att köra det här tåget med en lokförare och med lyft i båda ändar. Det visar på utmaningarna som vi har här. Och då faller det tillbaka på att de måste se över, är det verkligen rimligt att det är på det viset? Så att svaret på den frågan, det är väldigt, väldigt svårt. Mm. Vad tänker ni i politiken, Jakob och Boriana, när ni hör det här att det är ju ingen nyhet för er, att den intermodala affären är svår att få ihop? Ni vill flytta gods från vägen av många skäl, men det går idag inte ihop. Vad kan man göra åt det? Alltså framförallt för att det ska finnas olika lösningar och att sjöfarten ska ta en större plats, så måste kunderna börja välja sjöfart. Och som det är nu, så att välja sjöfart betyder att man måste betala mera. Så att vi måste titta på de där strukturella förändringarna som måste komma till stånd. Hamnarna måste se över sina avgifter. Staten med farledsavgifterna, tror inte att någon har missat den diskussionen när Sjöfartsverket la ett förslag om nya farledsavgifter som visade sig både motverka bättre miljö och också i princip styra gods från sjöfarten. Om någon tror att det är som har kommit på det, det är det inte. Det är Trafikanalys som har skrivit en jättefin rapport på 70 sidor där man visar den skrämmande verkligheten att man med sina beslut motverkar sina intentioner. Så det är någonting som vi måste titta på. Hur politiska beslut påverkar verkligheten. Har du ett förslag på ett bättre politiskt beslut, ett bättre styrmedel? Jag har många förslag. Hur mycket tid har vi? Ett, förutom det jag redan sa, att avgifterna för farleder måste man se över en gång till. Tycker att vi måste satsa på infrastruktur i hamnarna. Det går inte att säga, ja men vi ska komma med godsen till våra hamnar. Men hur ska vi ta godset därifrån? Finns det tillräckligt bra järnvägsanknytningar? Finns det riktigt bra vägar därifrån? Nej, det finns det inte. Jag vet att Malmö och Köpenhagen har idéer vad man kunde satsa på. De där
var det 200 meter järnvägsspår som saknas. Det är något som borde kunna åtgärdas snabbt. Mm. Hur får vi de svenska strategierna att hänga ihop med hur utvecklingen av transportsystemet sker i Europa, Jakob? Jag tycker det är viktigt att det inte är önsketänkande som ska vara den primära drivkraften att flytta trafiken från vägen till tåg eller sjöfarten. Utan det måste ju vara investeringar i infrastruktur och styrmedel som gör det mer lönsamt att flytta den trafiken. Och trots att vi fick någon slags klimatmässigt paradigmskifte efter 2006 när vi har bred politisk uppslutning om att vi ska ta klimatfrågan på allvar, trots Parisavtalet så ser vi fortfarande att när man investerar i infrastruktur så är det fortfarande för mycket pengar som går till väg och för lite pengar går till järnväg och för lite pengar går till hamnar och framförallt infrastruktur som möjliggör att flytta, alltså modala skiften vid själva hamnarna. Och vi ser fortfarande inte tillräckliga incitament. Lastbilstrafiken måste betala del för sin klimatpåverkan, men den måste också betala för sitt slitage på vägarna. Så därför måste vi införa en kilometerskatt på lastbilarna och då skapar vi dels resurser som vi kan investera i järnvägen och infrastrukturen. Lena Eriksson, ni sitter ju just nu och tar fram den nya nationella transportplanen för ett stort antal år framöver. Finns det någonting i den som tar oss närmare den här gemensamma ambitionen som finns att använda bättre transportsätt och att underlätta för kunderna att välja bättre transportsätt? Jag kan väl säga att regeringen har ju pekat ut ett antal olika delar som man tar upp i planen och som vi har att förhålla oss till. Klimatet är ju en sån. Men där är också sysselsättning, näringslivets utveckling. Ja, sen står det bostäder, den tekniska utvecklingen och inkludering. Men sysselsättning och näringslivets utveckling är viktiga. Man har också pekat på att man vill se en utveckling där man lyfter från väg till mer av sjöfart och järnväg. Då kan jag säga att vi sitter på några av instrumenten men inte alla. En viktig del om man ska åstadkomma det är styrmedel. Det måste man veta. Så hur påverkar man själva behovet? Och det är både sånt som driver och sånt som stimulerar utveckling. Så styrmedel är en otroligt viktig liksom plattform för hur systemet ska användas. Den andra delen som är viktig i näringslivsutvecklingen, det handlar ju, vi fokuserar gärna på nya investeringar. Men när jag pratar med transportköparna så handlar det ju väldigt mycket om att man har ett robust system som man kan lita på. Och därför är ju den underhållssatsning man till exempel gör på järnvägen väldigt viktig. Det gäller att få också de här att tänka i flöden och noder så vi får ihop systemet i grund så att det hänger ihop. Så man matar till exempel gentemot hamnarna och har väl fungerande noder och stöd i strukturen. Och sen har vi en del flaskhalsar också, inte minst i järnvägssystemet i sina delar. Men det är väldigt mycket annat som måste finnas på plats om man ska få den här förändringen. Och i grunden handlar det ju förstås om det är lönsamt att frakta på järnväg eller på sjöfart. Därför annars kommer du inte få den förändringen. Sjöfarten står ju för huvuddelen av vår import och export. Så det sker redan i dagsläget. Utan där har väl vi också tyckt tillsammans med Sjöfartsverket att det finns en större potential för till exempel kustsjöfart i systemet. Men man har ofta väldigt svårt att räkna hem det här. Och då kan det ju vara en kombination av det här med styrmedel. Men jag tror också att man måste titta på hur kan man göra det effektivare. Så det är även en roll för till exempel hamnarna att se hur man kan effektivisera sina kostnader. Så att det är fler aktörer som måste jobba på att få det här att fungera. Men det du säger bland annat är ju att du skulle faktiskt vilja ha en tydligare beställning från politiken för att kunna svara upp med en nationell plan som leder oss fortare framåt. Nej, det tycker inte jag behöver säga. Vad jag säger är att vi kan stå för vissa saker i den nationella planen som handlar om underhåll och investera. Sen har vi tillsammans med fem andra myndigheter lagt ett förslag på hur vi tycker att man ska kunna klara målet 2030 och 2045 om fossilfritt och att reducera med 70%. Och där Trafikverket till exempel tillsammans med Energimyndigheten, Naturvårdsverket med flera la ett förslag med en kombination av olika åtgärder inom transportområdet för att nå detta. Och då pekar vi bland annat att det är väldigt viktigt att få till styrmedel för att det här ska kunna fungera. Styrmedel, Jan? Jag måste få komma in då lite grann för att försöka göra det lite konkret. Först måste jag säga det att jag brukar inte stå här och ge beröm när jag står på sådana här saker. Men Trafikverket har faktiskt
på ett helt annat sätt än tidigare lyft upp godset på agendan. Och det är en stor eloge till Lena faktiskt, för att det har blivit mycket mer fokus på inte bara pågatågen i Skåne, ursäkta mig, men alltså, det är jättebra för pendlarna, men de är i vägen för godset. Men det finns plats för alla. Ja, det i Skåne är det svårt alltså. Men så är det. Men jag tycker det här Trafikverket blir mycket bättre. Men för att komma tillbaka till de här styrmedlen, det handlar lite om politiskt mod. De här banavgifterna som då har ökat nu i 6 år, för oss på Green Cargo är det 200 miljoner kronor. Det är precis de pengarna vi skulle behöva gå med vinst. Vi har noll resultat ungefär just nu. Här har man sagt i alla tider, går inte. Vi måste höja banavgifterna av en massa olika skäl. Bland annat EU-förordningar och sådana saker. Vi har fört fram ett annat förslag, klimatkompensation. Det gick nästan. Sen kom man på att det gick inte heller. Det var någon annan EU. Ja, orkar inte ens förklara. Och vad händer sen? För en vecka sen så går Tyskland in och säger så här. Nej, vi måste ha upp mer gods på järnvägen. Därför halverar vi banavgifterna för transporter på järnväg. Inte av människor utan av gods. Halverar. De bara går in och gör det. Och här menar jag det att visst, de har en liten annan konstruktion av sitt system. Men det är precis, vi måste våga sticka ut hakan från politiskt håll. Både en möjlighet och ett problem, det är att alla politiska partier, jag har stått med alla nu inkluderat er två. Och alla har egentligen samma åsikt, men ingen har en riktig lösning. Så jag skulle vilja uppmana till lite mer politiskt mod här. Då har Jakob räckt upp handen. Jo, men det är ju som så att i Sverige har vi väldigt länge, sedan vi gick med i EU, haft en liten kultur att vi ska liksom följa regelverket till punkt och pricka och aldrig våga utmana regelverket. Och där behöver vi ett mentalt skifte, tycker jag, där vi vågar utmana lite mer och faktiskt se till att vi kan förbättra konkurrensvillkoren för järnvägen. Konkret, hur tycker du? Hur förbättrar konkurrensvillkoren för järnvägen och hamnarna, sjöfarten? Jag kommer ju definitivt ta upp den här frågan med kommissionen för att undersöka möjligheten att Sverige ska kunna få göra det. Sen så en annan sak som jag vill lyfta fram är att jag har precis tagit fram en rapport som inventerar alla flaskhalsar för både passagerar- och godstrafik mellan Sverige och Europa. Och jag kan rekommendera att slå en kik på den. Man kan hämta den här nere också. Styrmedel är ju en sak. Effektiviteten som Lena nämnde, att aktörerna, branschen kan naturligtvis göra mycket själv. Jag tänkte rikta den frågan till dig, Mattias. Tycker du eller ser du att sjöfarten, om vi tar det exemplet nu, är tillräckligt intresserad av att bli effektivare, att bli ett mer attraktivt transportslag? Här vill jag göra lite grann av en skillnad mellan internationell sjöfart, där jag tycker att IMO har vilat sig i form under många decennier i de hållbarhetsutmaningar vi ser, och svensk sjöfart, där det till en början var otydligt om de ens ingick i det här 2030-målet med en fossiloberoende fordonsflotta och det nya klimatmålet man tagit för transportsektorn. Men där sjöfarten räckte upp handen och sa vi är definitivt med i detta mål. Så det tycker jag är väldigt spännande. De har också tagit fram en handlingsplan. Och de har också varit väldigt tydliga på att en klar motkraft i detta är ju Sjöfartsverkets sätt att sätta tariffer. Och då har ju regeringen nu i sin visdom satt till en utredning som ska granska dessa höjningar. Det behövs inte alls, vi vet alla effekterna. Det har varit bra om regeringen tidigare hade förstått att gör man någonting dyrare så får man mindre av det. Jag vill också varna för att gömma sig allt för mycket slentrianmässigt bakom EU. Det har den här regeringen en lite tråkig historik av att göra. Man hävdade att vi behövde skatt på solel på grund av EU tills EU sa så är det inte. Och väldigt mycket av det som nu försvårar för både sjöfart och räls är sånt som svensk politik har helt självbestämmande över. Det är bra och det är välkommet att vi nu investerar mer i att underhålla befintlig järnväg. Och vi ser ju nu att det finns en aptit att lägga väldigt mycket pengar på bordet för framtida järnvägssatsningar. Och där visar ju Trafikverket att det är för lite och för sent det som nu görs. Samma sak gäller ju sjöfartssatsningarna. Vi kan lägga av med det där och skylla på EU. Vi behöver fixa det här hemma. Vad tror du, Mattias, skulle vara effektiva styrmedel?
Jag tror att regeringen är någonting på spåren när man ser att det inte bara handlar om att gynna sjöfart och järnväg mer, utan också att se på de inbördes konkurrensförhållandena och där det är ofta för billigt att ha en lastbil som går fossilt på våra stora vägar, kanske precis parallellt med järnvägen eller mellan två hamnar, kanske rent av det lastbilen som går. Och då är det väldigt viktigt att man förstår att kallar man det för avgift, ja, men då ska ju pengarna tillbaks till sektorn, inte rakt in i statskassan så som förslaget lyder. Kallar man det avgift ska man också kunna få betala mindre om man har en grön lösning jämfört med om man har en smutsgrå, som ju dagens lastbilstrafik i hög utsträckning är. Och det har ju regeringen faktiskt inte förstått, utan det kommer ju så småningom förmodligen en ren kilometerskatt som är en skatt på avstånd, och det är för korkat. Men vi behöver ha en mer rättvis plan när vi ska spela. Mm. Ska vi jobba både med morot och piska, Boriana? Vi ska jobba framförallt med morötter. Jag tar helt avstånd från kilometerskatten. I ett sånt avlångt land som vårt, så glesbefolket, kommer vi alltid att behöva lastbilarna. Vi ska inte bekämpa lastbilen i sig. Vi ska se till att lastbilarna blir miljövänliga. Sverige gör fantastiska försök med eldrivna lastbilar, med konvojer av självkörande lastbilar. Det är innovationer, det är teknik, det är framtiden. Det är det som vi behöver. Vi kommer aldrig att kunna ha en hamn eller en järnvägsknut vid varje fabrik, utan vi måste se hela transportsystemet som en helhet och använda framförallt morötter. Nu ett positivt exempel med det så kallade ekobonussystemet, där Trafikanalys har föreslagit att man ska kompensera transportörer som väljer att använda sjöfart. Man eller täcker en del av skillnaden mellan sjöfart och vägtransport, eller man täcker en del av investeringarna i hamnarna som handlar just att lasta av och lasta på. För att det där är en väldigt dyr och tidskrävande och även komplicerad process. Jag tror att många av er har hört om hamnstrejken i Göteborg, där hamnfirman kör ett eget race och håller på att totalt förstöra för svensk exportindustri. Man ska vara medveten att de kunderna som man har skrämt från att använda Göteborgs hamn, de kommer aldrig tillbaks. Mm. Och där har ju regeringen nu tagit ett initiativ för att försöka lösa detta. Jan? Jag vill egentligen bara också, eftersom jag klagar på politikerna, allt är faktiskt inte politikernas fel. Utan jag tror alla här inne ska titta sig själva i spegeln också lite grann. Jag hörde nu bara för ett par dagar sedan, ni vet ju att e-handeln exploderar. Och där har ju företagen gjort det lätt för sig. Det är ju gratis att transportera. Alltså det är ju gratis frakt. Och vet ni hur stor returandelen är nere på kontinenten? Vi är lite bättre i Sverige. 70% av allting du beställer skickas tillbaka igen. Du köper alltså 10 par skor och så skickar du tillbaka 7 och så behåller du 3. Har man ett system där man inte tar betalt för frakten, då blir det här ett problem och då styr vi i helt fel riktning. Så jag tror att vi själva som konsumenter måste ta ett ansvar också. Jag vill bara skicka med det. Vi har ett systemfel i transportvärlden på det viset lite grann. Så det är inte bara ditt fel, Borne. Ja. Lena? Om man ska vara lite positiv så skulle jag vilja säga att transportsystemet idag är rätt ineffektivt. Och det är en fördel, därför då kan vi göra någonting. Alltså jag tror att det finns en möjlighet i att det är så pass ineffektivt. Därför då har vi en ganska stor potential att kunna göra det mer effektivt och samtidigt göra det mer miljövänligt. Och det finns en del bra, tycker jag, exempel. Jag tycker att där Green Cargo är inblandad med horisontella samverkan då, som SSAB, Scania och LKAB, där man använder varandras returtransporter med järnvägen. Utmärkt exempel på det. Det som är lite knepigt är att vi har ingen mäklare som jobbar med de här intermodala transporterna. Det finns ju ingen egentligen tjänst som har tagit det som sin affärsidé att försöka få ihop den här strukturen och hjälpa transportköparna att göra detta. Nu driver vi ett samarbete inom ramen för Closer för att hitta på hur man skulle kunna utveckla det här när man kan följa med information. Men fick vi till det så skulle vi kunna transportera lika mycket men göra det på ett oerhört mycket mer effektivt sätt. Så det finns ju rätt stora möjligheter i det här systemet också.
att kunna få till effektiviteten. Sen håller jag med, jag tycker också att var och en ska titta sig själv lite grann i spegeln. Vi kan jobba effektivare. Jag tycker att hamnarna definitivt kan jobba effektivare och andra. Så man inte bara tittar och skyller på andra. Vi kan alla inom det här effektivisera kedjorna, vilket gör att det både blir hållbart, men förmodligen också företagsekonomiskt mer lönsamt. Din idé där, Lena, om en mäklare som knyter ihop allt, det är ju parallellt med diskussionen som finns i persontrafiken nu om kombinerad mobilitet, eller absolut. Hur? Att alla vi och alla ni ska kunna klicka den individuella resan just här, just nu. Mm. Mm. Mobilister. Mm. Vad sa du? Vi ska vara mobilister. Inte... Mobilister, yes. Den här tanken då om en nationell strategi som är blocköverskridande. Är det en bra idé? Är det en framkomlig väg för att ta nästa steg? Vad tror ni? Jag tror definitivt det. Är det något politikområde som verkligen behöver långsiktighet så att aktörer kan planera för sin verksamhet över lång tid, så är det verkligen infrastrukturer och transporter. Så jag tror att det vore mycket välkommet om vi kunde få till det. Och att vi kunde få en större politisk acceptans att det transportslag som minst betalar för sin dels klimatpåverkan men dels för sitt slitage på vägarna måste börja betala för det, och att det styrmedlet måste då kunna gälla över tid så att aktörerna kan planera för sin verksamhet. Så jag tror att det var otroligt välkommet. Sen vill jag också bara säga att en del till att vi sitter i den problematiken vi gör är ju att regeringar av olika färg har inte investerat tillräckligt mycket i underhåll för järnvägen, och det är ett stort skäl till varför vi sitter i den sits vi är idag, och det bör alla partier ta på sig skulden för. Mattias? Det var ju rent av så att de här klimat- och miljömålen vi refererar till, de togs fram av 7 partier tillsammans i miljömålsberedningen. Och mycket av förklaringen till att de lyckades var att de fick träffas ganska många gånger och slipa av kanterna mot varandra och förstå varandras resonemang, och inte minst lägga mycket tid på att förstå verkligheten för sjöfarten och järnvägen. Så när de väl har kommit så långt så sa de till regeringen: vänta här nu har vi ju snackat ihop oss, vi känner varandra, vi börjar kunna det här, kan vi få tilläggsuppdrag att också ta fram en färdplan? Och då sa regeringen i sin tyvärr den här gången lite begränsade visdom nej till detta tilläggsuppdrag. Så att vi hade verkligen satt ramarna för detta arbete. Vad vi istället fick var det som är denna 6-myndighetsuppdrag som ju först kallades strategisk färdplan, senare plan, och nu sa du bara förslag. Och jag tror att du är rätt ute, det är inte just nu en strategisk färdplan, men det är lagt ändå. En grund för de 6 huvudsakliga ansvariga myndigheterna. Vi på vårt håll samlade över 100 aktörer från civilsamhället och bilföretagen och transportoperatörerna. Så när man parar ihop det där och sätter ihop ett brett gäng, jag tror att vi får ta det goda med det onda. Tyvärr är ju miljömålsberedningen avslutad, men passningen vidare till civilsamhället och myndigheterna finns där och kan nu konkretiseras. Och det du talar om, det är ju att i dialogen så kan man också hitta lösningarna. Lena, ni har ju pratat med branschen inför den nationella transportplanen som inte är officiell nu. Den blir det i augusti. Och jag säger ingenting för i augusti. Är branschen, men du kan berätta lite om de samtalen. Är branschen på det här spåret? Vill man det här? Vad säger man? Dels vill man verkligen ha en god strategi. Och man vill gärna ha en blocköverskridande, och själv älskar vi blocköverskridande överenskommelser när det gäller infrastruktur. Men så är det, därför det ger oss helt andra förutsättningar att jobba framöver och inte den här typen av ryckighet. Så för oss är det ju väldigt bra om man kan komma fram med den. Jag uppfattar ju att man är väldigt intresserad av att få den här formen av tydlig godsstrategi. Och det som vi nämnde här, när vi la den här mellan 6 olika myndigheter, och det är ju korrekt att dela det i förslag, för det är ju det vi lämnar till politiken. Men vi har också sagt att vi tar på oss att genomföra delar av det som vi fattar beslut om som myndigheter. Jag tycker också att det är viktigt att säga att när vi får diskussioner med branschen så är det inte alltid de här liksom stora investeringsprojekten vi diskuterar. Utan vi pratar rätt mycket om underhåll, reinvesteringar, klara bärighet, längre och tyngre tåg, nya möjligheter till lastprofil. Vilket innebär till exempel att vi nu har introducerat något vi kallar för näringslivspott på järnvägen. Alltså det är inte alltid de stora flashiga åtgärderna, utan det är mycket det här som bygger hela systemet i grunden. Sen kan det finnas, om man tittar på sjöfart, det kan behövas vissa hamnar som gör muddring, men oftast är det inte så stora investeringsåtgärder, utan det är mer att länka ihop och använda systemet så effektivt som möjligt. Jag ska bara säga att vi kommer hinna med några publikfrågor, så ladda för dem. Vi släpper strax in er. Ulrika? Jag hade bara en sak där, jag är helt enig, och jag tror också att
Det är lätt i branschen att vi skyller på politikerna, det är vi duktiga på, och att vi saknar någonting och så vidare. Vi har ett jättestort ansvar själva, men vi har också ett jättestort ansvar att ta diskussionen i branschen och inte bara titta på våra egna transportslag. Nej. Vi måste kunna samarbeta, och kan vi ha de diskussionerna och få dem på agendan, så kan vi också tillsammans föra vidare de frågorna vi kommer fram till till politikerna. Så att, absolut har vi ett stort ansvar. Mm. Boriana, kan du ta med tanken om en nationell transportstrategi till trafikutskottet? Absolut, god strategi har det redan pratats om, och jag kan säga att det verkar som om kunskapen finns redan hos de inblandade, hos branschen, hos Trafikverket, så att, hos branscherna, då kan man ju bara samla det och göra den strategin snabbt. Problemet med strategier som vi gör dem nu är att det tar jättelång tid. När man väl har skrivit ner så vill man inte binda sig, vill bli teknikneutral, och det ska gälla över tid, och till sist blir det så urvattnat. Så att, bättre att bestämma sig, branschen vill detta, detta och detta, ett par bra saker, och så kör vi på dem. Sen tar vi tre nya saker, och under tiden kan någon sitta och så skriva på den där pappersdokumentet. Tycker jag. Låter det bra? Absolut, jag tycker att vi tar ytterligare en nivå. Jag tycker att vi ska precis ta ditt förslag. Lås in ett antal personer i 2 veckor och släpp inte ut dem för de är klara. Som ni påver ungefär. Jag med. Hörrni, finns det frågor till panelen? Ja, det gör det. Du kan väl säga vad du heter och vem du representerar. I den här frågan representerar jag mig själv. Enzo Tavakoski. Jag jobbar för Trafikverket, men det är inte det jobbet jag gör just nu. Lena Eriksson, du efterfrågade en sammanhållen struktur för intermodala transporter. Mm. Och då är väl självklart information oerhört viktigt för att få de här olika delarna att fungera ihop. Mm. Jobbar Trafikverket i den frågan? Oj, förlåt. Okej. Jobbar Trafikverket i den frågan, eller väntar vi på ett uppdrag från regering eller politiker för att digitalisera informationen, göra den tillgänglig, göra det möjligt för en entreprenör att utveckla informationssystem så att kunden kan få veta hur transporten kan genomföras och inom vilka rimliga tider och så vidare, och följa upp hur det fungerar och hur det inte fungerar? Det där är ju en del av det arbete vi driver när det gäller digitaliseringen. Att kunna lägga en plattform för information. Och vad vi kan göra är ju att lägga själva informationsdelen och dela det. Sen tror jag att det behöver andra aktörer som sen kan bearbeta och arbeta med den informationen. Och det där vill jag prata om den här mäklartjänsten på något sätt. Att kunna använda den information vi har. Och vi har ju sagt att vi delar ju väldigt mycket vår information och grunddata fritt i systemet för att andra sen ska kunna bygga system och affärsmodeller för att kunna jobba med den i informationen. Men vi, alltså att få en bättre fungerande flöde kring vad som är... Den ena är ju infrastrukturen, men minst viktigt blir ju sen i nästa steg. Och där kan man ju fundera på vilken roll vi ska och andra ska ha. Det är hur man delar information om godset. För det blir ju viktigt när du ska sen bygga själva flödena. Alltså vad finns det för alternativ? Vilka godsflöden rör sig åt olika håll? Hur kan man bygga? Hur kan man använda varandras returtransporter och sådana delar? Men ja, det är en del i digitaliseringen, vår digitaliseringsstrategi. Mm. Att kunna jobba med det där. Mm. Jag såg ytterligare en hand. Mm. Var den? 2 händer. Mm. Jag heter Ilmar Repal. Det är väldigt bra när vi talar om hur vi ska ha en plan som är effektiv i framtiden. Och samtidigt lever vi i en tid där vi ser att man alltid måste göra andra saker undervägs. Den där ideala planen blir aldrig färdig. Och då undrar jag, hur pass mycket resurser lägger vi på redundans? Det vill säga att faktiskt förstå att framtiden kommer att vara lite kaotiskt i framtiden också. Det handlar inte bara om Göteborgs hamn, det handlar inte bara om översvämningar och vad vi kommer att få av ändrat klimat. Utan hur ser den här planen ut för redundans? Och jag tror att den skulle vi behöva också ha en nationell plan för den delen. Det handlar mellan olika trafikslag. Det handlar också om hur vi gör inom respektive trafikslag. Och den frågan ställer jag till alla, om hur pass mycket resurser man lägger på någonting sånt. Medan du tänker, Lena. Ja, det här är ju din fråga. Jag ska bara ta ett enkelt exempel som visar på vad vi inte gör. Nu
lägger, jag träffade Carl-Johan Hagman igår på Stena. Nya färger som beställs utan järnvägsspår. Och det betyder att vi så småningom här om några år inte kommer att kunna ta oss med järnvägsvagnar över via sjön, utan det är bara Öresundsbron som gäller. Och så kan vi inte ha det. Alltså där måste vi tänka om. Och vi kommer att jobba tillsammans för att få till en förändring här. Exakt hur vi ska göra det har vi inte kommit överens om. Men jag tror att det är någonting som visar på precis din fråga. Vi behöver jobba mer med den typen av tankegångar. Även från operatörshåll, om man säger så. Då. Sen är det här naturligtvis Lenas fråga mycket också. Mm. Jag tror vi traditionellt har lagt för lite på redundansfrågan. Det är helt korrekt. Och det var ju en av de frågor där vi lyfte upp att vi måste få ett system som är mer robust och mer redundant. Och då handlar det väldigt mycket förstås om underhåll. Det handlar om omledningsnät i strukturerna. Och det är både på järnväg och väg och sjöfartsdelar, att man kan tänka alternativa. En fördel faktiskt med återupptagande av den civila planeringen, det är att den frågan kommer upp och den kan gynna oss även i normalläget med mindre störningar i systemet. Men vi har ju själv sagt att vi kommer inte kunna vara redundanta överallt, men i de kritiska snitten så måste vi vara mycket mer robusta och redundanta än vad vi är idag i snittet. För vi har rätt mycket sårbara punkter och vi är ännu mer beroende av just in time, vilket gör att vi får ganska stora återverkningar i störningen. Mm. Ni märker vilket stort engagemang det är här på scenen och även hos er i publiken. Men vår tid börjar lida mot sitt slut och jag vet att minst en av er ska iväg och debattera och diskutera på en annan scen. Helt kort bara en slutrunda. Vad tar ni med er från den här diskussionen och gör det lite verkstad av? Jag tar med mig en fantastisk bredd i att vi ser att sjövägen är miljövägen och att rälsen är en stor del av den framtida transportfrälsningen. Och det är en väldigt stabil grund att stå på, därför att det har inte alltid varit så tydligt i diskussionen förut och dessutom inte alltid stämt förut. Så med den grunden så tror jag att vi kan rätta till de problem som vi har och få till den här färdplanen. Det är väldigt spännande att höra vilken bredd det finns i att vi behöver en färdplan framåt. Det uppdraget finns ju redan på, vi kan efter samtalet ge namn och nummer på den som har uppdraget på departementet att göra detta. Så att jag hoppas att det kommer en påtryckning att det snart levereras också. Mattias Goldman, tack. Jakob Dahlunde. Det jag framförallt tar med mig var den här väldigt tydliga bilden av den administrativa bördan, skillnaden mellan gods och järnväg. Det kommer jag verkligen ta med mig och ta upp med kommissionen och mina kollegor i trafikutskottet. Tack. Boriana Åberg. Ja, det jag tar med mig är framförallt att vi behöver inte några stora, flashiga, kostsamma projekt, till exempel som höghastighetsjärnväg, utan vi måste se att de begränsade resurserna vi har kan användas så effektivt som möjligt och komma alla trafikslag till gang. Sen vill jag säga till Jan att vi inte helt fel ute när det gäller det där med järnvägsfärjor till Europa. Det uppmärksamhet. Vi uppmärksammade detta i trafikutskottet redan förra året och så har vi ett tillkännagivande till regeringen att se till hur kan man stärka de gränsöverskridande järnvägstransporterna. Tack. Jan Kihlström. Ja, jag tar med mig, jag får bara ytterligare bekräftat att de utmaningarna som vi står inför att nå de här målen som vi pratar om, det är egentligen inte så politiskt skiljaktigt. Nej. Alltså det är, jag får mer och mer. Återigen, det här måste gå att göra upp kring. Jag är helt säker på det. Så att det känns jättebra. Tack. Lena Eriksson. Ja, men det känner jag nu. Jag är benägen att hålla med Jan. Jag tycker det verkar finnas en ganska stor uppslutning. Så det skulle finnas goda förutsättningar att komma överens om vad är det för åtgärder som krävs. Och jag tror också att vi alla, om vi tittar oss själva i spegeln, kan göra lite mer utan att bara titta på andra. Vi kan bidra allihopa. Vad spännande det blir när vi står här om ett år igen för att höra vad som har hänt. Ulrika. Ja, jag är helt enig. Jag känner också att med all den energin vi har här så känns det som att den diskussionen kan vi ta rätt så snart. Och vi i CMP är gärna med och stänger in oss i det där rummet för att diskutera de här frågorna såklart. Men jag tror att det är just det vi måste tänka på. Att vi alla ingår i det här och att vi alla har ett ansvar. Vi måste göra vår hemläxa och de andra aktörerna måste också göra det. Och då tror jag att vi kan hitta en väg framåt. Tack allihop och tack till er i publiken som kom.